Ja, men jag tror att storleken på Praktikertjänst har ju, alltså det har ju visat sig att det finns otroliga fördelar. Med kontoret och den organisationen vi har så hade vi möjlighet att prioritera så att vi verkligen kunde fokusera på det som var viktigt. Vi till och med hade personal på kontoret som paketerade om förbrukningsmaterial ut i verksamheten. Det var en kreativ miljö. Alltså det var lösningsorienterat och den ena dagen var inte den andra lik.